Ja, men nu. Mm. Var ligger Påskön? Efter midsommarkransen. I Östra Polynesien. Vilka gränser har de som bor vid Treriksröset? Snälla du, de galningarna har inga gränser. Ja, de ska ha tre i alla fall, Sverige, Finland och Norge. Om du har ätit en äkta biff Vindaloo, var befinner du dig då? På akuten. I Indien. Var kan du beställa en levande apskalle? Manpower. Indonesien var det rätta svaret. Varför dyker El Azizi upp i rekordböckerna? Hon kunde väl inte hålla andan längre? Det är den plats på jorden som är hetast. Hur många invånare har New York? 16 miljoner. Ja, men titta, det är alldeles riktigt. Var sätter du dig i en tuk-tuk? Mitt emellan. I Thailand är det. Du har ett rätt där i alla fall, Sissela. Tack så mycket.